Tjena, nu har jag precis kommit hem efter simträning med Andreas Johansson och backintervaller. Och även Bruno har gjort sin premiär här i spåret. Mycket törstig hund efter backintervallerna på Ormberget. Underbar träningsdag. Funkar perfekt. Och först simma en timma. Och så värmer man liksom upp höfterna och benen lite grann utan att slita på dem för mycket. Jogga 6,5 kilometer. Och sen så 5 stycken vändor i Ormbergsbacken. Så det bränner. Och så kan man unna sig och gå lite neråt faktiskt. Så man får sånt i tårna. Nu rockar vi vidare. Hej på er.